Ja, i den 65:e matchminuten så gör våra gäster Dalkurd ett trippelbyte. Utgår spelare 6, Suleman Surmati. Utgår spelare 23, Arash Otarag Jafarpour. Samt spelare nummer 99, Samuel Isson Tomoy. Och in ersätts då utav spelare nummer 15. Som är Rengis Sivas. Spelare nummer 22 som är Ezekiel Montagna. Samt spelare nummer 16, Rasa Rashman.